Och så är det väldigt försiktigt skidande. Det ska verkligen bli som skum av detta sen. Det blir väldigt mycket smaker där. Nu ska vi steka haren. Vi har skivat. Sen ska detta in lite rosmarin. Potatisen ska jag visa vad vi ska göra med. Jag kan säga att de två potatisen ska blandas. Och här har vi en harbuljong jag löste i går på haren då, skelettet. Vi kokar i över 10 timmar. Låt det bli smak där. Så nu ska vi bara göra det enkelt för oss här. In med haren. Jag bara smaksätter lite. Det blir väldigt mycket smak. Med allt annat. Jag gillar lite större bitar så här. Det täcker lite ordentligt. Det blir en god ragu här skulle man säga. Jag får jobba på lite till här. Jag ska steka. Så häller vi lite krossade tomater. Matlagningsvin. Tomater. Och buljong. Och sen ska detta in också där. Och så ska det få hålla på i en 40 minuter kanske, skida ner ordentligt. Och sen in i ugnen. Och över detta då kommer potatisen, burratan och parmesanosten. Nu ska vi visa. Så lova, prova denna maträtt. Ni kommer inte ångra er. Sån smakupplevelse får man inte annars. Stek detta ordentligt. Vi vill ha mycket smak. Skjut in med det sen där. Nu har du stekt en liten stund. Vi ska ha mer. Vi ska få det verkligen så det blir gyllenbrunt. Här har jag lagt in som jag sa tomaterna, vitvin. Jag låter det gå en liten skidning till. Så det blir. Låt den gå där lite. Så ska vi in med den harbuljongen. Och köttet. Och sen ska det få hålla på i 30-40 minuter tills det reduceras. Det ska bara bli väldigt tjockt vill jag ha det. Nu börjar det få färg, som ni ser. Smakerna finns under också. Det ska också med. Lite till. Nu är det tillräckligt brunt för mig, eller gyllenbrunt. Så bara enkelt in med det där. Och allt det här ska vi också ha. Så enkelt. Ta lite buljong. Häll i här. Så alla smakerna kommer där. Och så kör vi in det där. Nu ska vi se. Kokar det på. Det ska skyda. Så ner med värmen. Och ska vi ha lock på detta. Vi häller i lite till buljong. Så vill jag ha det. Ska vi skjuta detta nu. Ska värma ner. På med lock. Så. I cirka 40-50 minuter ska det skjuta här nu. Och reducera sakta vätskan. För det, vi ska visa vad vi ska göra sen. Vi ska börja förbereda nu potatisen. Mandelpotatis. Du behöver burratan. Och du behöver parmesanosten för att göra detta. Sen ska det över. Över själva det i den. Men jag ska visa. Håll den på att skydda.
väldigt snabbt så jag får sänka lite. Och så kommer vitt. Nu kör vi detta, skin där och den skin där. Mozzarella, parmesana. Så ska detta blandas ihop. Och så har jag mosat ihop allt och sen svartpeppar på. Och sen detta är till övergratängen sen såklart. Nu bara väntar vi. Det som är poängen är den här ska hällas sen i här när den är tjock. Sen ska vi sätta detta över och detta över det då. Och så ska det in i ugnen. Sen är det färdigt. Att avnjutas. Jag ser det lite, nu börjar det bli lite fastare. Snart färdigt. Det var på bort vätskan. Då tar vi bort locket. Typ. Så, nu ska det på. Jag bara lägger på potatisen och blandningen. Och nu, på med osten. Ja. Så. In i ugnen med den. Och sen är den färdig. Och sen är det viktigt att man tittar på någonting så. Gabriel. Nej, då är vi redo. Åh, tallriken är framme. Ja, då kör vi. Så är det. Mums, mums.